Vad är det här för något? Med The Sims 3? Ja, det är bara att börja då. Det är Oscar ute och vi har vänt totalt upp och ner på dygnet. Så därför skulle jag vilja att du sover en stund till alltså. För vi har knappt någon energi. Ta tufflur. Så sover vi ett par timmar. Eller hur länge nu en tufflur fungerar. Typ 2 timmar. Mysigt väder by the way. Det syns trevligt. Otroligt bra faktiskt. Jag har inte lyckats bli träffad utav blixten någon gång ändå. Grejer. Så där, nu har vi lite energi igen, det gillar vi. Om än att den kanske inte räcker så länge, men vi fick tog en skön tupplurbuffen. Så har vi trädgården, vi kan väl sköta om den. Lika bra att köra på det. Grenar som sticker genom väggen, grenar som sticker genom väggen. Så gräs. Rent allihopa. Sådär då. Det gillar vi. Nu ligger vi lite dumt till med hunger. Jag vet inte om du fick någon vindruvor eller om det är för tidigt att börja skörda den. Jag tror det är för tidigt. Därför ska du börja trolla fram lite äpplen här. Spammare. Skulle vilja skilla i magi snart förresten. Vore faktiskt nice. Där är vattna svamp. Sådär. Och så äter vi ett par äpplen. Här äter man bara nyttigt minsann. Den här stenen, 60 spänn, mm. Inte så mycket. Faktiskt. Skulle bara ha någon bänk att ställa stenen på faktiskt. Jag tror att vi fixar det faktiskt, för det var en snygg sten. Bara då, vi har ett par tavlor där. Ska se här. Där du, den var rätt snygg faktiskt. Actually, jag måste confess. Den här däremot var inte särskilt snygg. Någon random skägg i snubbe. Världens gangsterskägg. Jep. Ska vi se här. Ytor. Skrivbord. Här vet du. Och så ställer vi den här. Och så går. Sådär ja. Sen tar vi fram våran katalog. Nu denna. Katalog, katalog, katalog. Nu är jag bort där. Vi har något grönt här. En smaragd. Sen så har vi våran röda här. Fint. Och sen det fyller upp någonting mer bra sen. Du är skitig. Så därför ska vi inviga våran nya pool. Simma. Kanske inte visste än att jag har en källare. Jojomän. Här har vi spiraltrappan som leder rakt ner i himmelriket. Där borta. Alltså. jag tror jag var på nedvåningen redan. Men nej då. Det var jag inte. Där går lite skalbaggar ute. Sådär. Nu är vi här nere. Jag borde få en humörsdebuff på att det är mörkt här nere. För det är det faktiskt. Jag får fixa i ordning det. Gör det på en gång förresten. Fixa lite färg på. Vi börjar med belysning dock. Sen kan jag tycka att man behöver egentligen lite cool belysning när man har en källare sen. Men vi kör en gamla heliga lysrörelse så länge. Så någonting. Dyrt. Sådär ja. Nu jädrar har vi en pool där. Kanske skulle ordna ett poolparty. Varför inte? Men inte idag för vi är för trötta för det. By the way, det finns ingen färg på väggarna. Det är därför han klagar över att det är ofärgat rum. Plus att vi är skitiga. Går hygien verkligen upp utav det här? Jag misstänker att det inte gör det faktiskt. Nej, det gör det inte. Men det är kul. Tuff på förbandet som gick just och simmade. Ett dopp i vattnet är alltid något att minnas. Det är klart det. Suveränt. Och sen så är det mörkt också. Fan, mycket debuffs. Vi drar upp i vattnet dock. Just nu får det räcka med sånt krafts. Nej, just nu så ska vi spela lite arkadspel.
Fel Eppa-pris ska vi göra, för vi har faktiskt ett uppdrag här. Vinna pris i plockarkadspelet. Fixa en arkadhall i källaren. By the way, den här plåten är ganska snygg. Ska vi se här. Nu jädrar alltså, ska vi vinna här. Där du. Kör igen. Greppa ett pris. Undrar om man får dem i katalogen. Vore coolt. Trots att jag själv vägar till automaten, men som bad deal with the game company, att jag måste betala för priserna. Eller menar, inte kan få ut priserna. Kör igen. Det är freaking svårt där. Få en annorlunda animation nu. Fuck någonting. Oh man. Det här var svårt. Kör igen. Vad tänker jag på? En jädra lakris. Jag menar chiliklubban med någon jädra... Vad är det där för något? Det är... Man, det är en fjäder med bläck. Shit. Där du. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Så himla impossible kan det inte vara. Nej, nu du. Där satt den. Kling. Pengapåse. Jaha. Ligger den i katalogen eller? Jaha, lös in mot 24 spänn. Packar. Hö, inte illa faktiskt. Sen kan vi ta en runda biljard också, det har vi faktiskt inte testat än. Det måste vi göra. Nu känner jag ska kunna mycket väl ha ett stort park där inne, för jag har ju gruppaktiviteter, jag har pool. Jag har väldigt fint där uppe också, genom många sådana här väldekorerade effekter. Jag är inte här nere, här har jag inte någon färg, men... Naja. So, shit same. Ding! Den rullar in några bollar direkt. Väldigt bra animerat. Där ute, man ska ju betala för att köra. Men inte när det är hemma, inte. En som gick ut skolan och en som fick en löneförhöjning. Bra grejer faktiskt. Slut för dagen för några grabbar. Grabbar och tjejer. Ja, nu har vi snart maxat kul här. Du kan sluta spela biljard, så drar vi upp och går på pissoaren. Jajamän. Använd. Är inte träningen kala snart? Snart så är hon det. 2 dagar kvar till vinter. Om vi har lite odör, det gör ingenting just nu alltså. Om vi stinker lite. Lite grön gas, vet du, det är alltid fint alltså. Sen ser jag att det börjar på närma sig för oss att vi måste sova. Vi hade inte så mycket energi idag, men... Nåja. By the way, jag tänker att vi ska räfsa löv. Ah, de borde göra ett meme av det där. Adam Aspenström som spelade Sims säger räfsa. Ska vi se här. Yes! Bra att det finns sådana grejer. Se vad det blir dock. Hej du, ska du spela gitarr under mitt träd eller? Jaha, det är paparazzi. Den ber mig om en autograf dessutom. Hallå där, jag refsar ju löv för fan. Leken löv hör. Jaha, autograf fixar vi. Ja, kul. Kastar lyckoförtrollning på honom. Ta en drink, förbättra trädgårdsarbete. Jag vill inte offra någon av de här. Kan inte göra någon lövhag typ? Slängde massa löv. Anyways, jag ska acceptera det här uppdraget. Ska se, ta bort en drink. Stanna, du, så mycket stinker jag inte. Nu jävlar blir det en lyckoförtrollning här alltså. Kasta förtrollning, lyckoförtrollning. Undrar vad man får på nästa nivå av magi. Jag har inte kommit så långt i magin. Så det finns en hel del kvar att upptäcka. Nu jävlar ska vi bli glada alltså. Fucking fail. Nu borde jag få den glädjen. Ska du dra hem eller? Kasta isvåg på honom. Stanna. Nej. Jag vill ju slänga en isvåg på dig. Hur som helst, det ser ut som att vi måste dra upp och sova. Så jag antar att det var allting för det här avsnittet. Men
Och nu hoppa in alldeles nyligen, så det finns en hel drös med avsnitt som ni kan se när jag gör random aktiviteter. Jag har gått på en del partyn, en dålig fest också när jag blev osams med... Vadå, jag lånade hennes badkar, dumma spel alltså. Det är klart man får göra oss vänner alltså, det är inget olämpligt alls. Och gå på festivaler och röja runt på stan och allt möjligt alltså. Vi får kolla in det. Just nu ska vi sova, så ha det så bra. Hej då.